Prins Daniel, 51, deltog nyligen i en festlig tillställning på Prins Eugens Valdemarsudde. Anledningen till firandet var svensk hemslöjds 125-årsjubileum. Prinsen anlände elegant klädd och spred glädje bland gästerna med sin entusiasm. Evenemanget hade en historisk koppling till kungafamiljen. Prins Eugen, kronprinsessan Victorias, 47, farfars farbror, var ordförande för svensk hemslöjd i nästan ett halvt sekel. Under kvällen hölls tal som reflekterade över organisationens historia och framtid inför en utvald skara gäster. Prins Daniel visade även prov på snabbtänkthet under ett evenemang på Prins Eugens Valdemarsudde. Det är svensk dams vassa hovskribent Helena Wiklund som noterade kunglighetens agerande när det hördes ett otäckt ljud i lokalen. Men plötsligt hände något, prins Daniel reste sig upp, helt oväntat, och mitt i ett tal. Det blev några förvirrade sekunder innan vi fattade att detta var en hjälteinsats, rapporterar hon och fortsätter. Daniel stegade resolut fram till mikrofonstativet och flyttade bort det några meter. Och räddade oss därmed från den störande rundgången. Prinsen återvände senare till podiet för att dela ut Svensk Hemslöjds nya stipendium. Den prisbelönta textilkonstnären Britta Marakatlaba mottog 100 000 kronor i en högtidlig ceremoni. Efter utdelningen fortsatte firandet med förfriskningar i prins Eugens privata våning.